Hej allesammans och välkomna tillbaka till en ny video på min kanal. Idag ska vi prata om ett utav era favoritämnen, och det är nämligen om jag bara får behålla en. Och det här är en väldigt rolig serie som jag har gjort ganska många omgångar av, och det här är alltså mina ultimata favoriter. Jag delar alltid upp det i en high end och en lite mer prisvärd budget edition, och det här är alltså den lite mer prisvärda och budget editionen. Och det här är alltså produkter som, om jag bara får välja en enda produkt i hela min kollektion i varje kategori, så är det den här. Och det är jättesvårt, jag har så mycket favoritsmink, men jag har verkligen försökt vara hård mot mig själv. Och de här videorna brukar i regel se ganska lika ut om du tittar på de tidigare varianterna, och jag ska försöka komma ihåg att länka dem här nedanför om ni vill se det. Men det har faktiskt snikat in sig en hel del nyheter i den här videon som inte jag har pratat om tidigare i de här, om jag bara får behålla en. Den är väldigt väldigt rosa, min lilla kartong här, eller min lilla låda kartong, det är en akryllåda Margareta. Men jag tänker i alla fall att vi börjar med vad som helst. Jag börjar med ögonskugga för den är så jävla stor. Det här har inte ändrats, jag tror att det här kanske är tredje året eller kanske till och med ännu längre, som Beauty Beast matta. Fast det här är inte den matta bara för det. Bright palette. Vanligtvis brukar den matta vara med. Alltså där det är 42, är det 42? 42, ja. 42 färger regnbåge. Beauty Beasts egna formula är något utav det bästa på marknaden. Den här storleken utav palett kostar 300 spänn rätt och slätt. Och det finns också 12 pans och 9 pans, kanske också någon i mitten av de här bright. Det här är den som har både matta och skimriga skuggor. Jag brukar oftast prata om den som är helt matt, för att jag gillar färgglada skuggor i matt formula. Men det är många av er som har sagt det, men vi föredrar den med skimmer, så jag tänkte att jag slänger in den. Formulamässigt så är de helt magnifika. Beauty Bay gör verkligen någon utav marknadens, punkt, oavsett prisklass, bästa ögonskuggor. Så, I really love this. Jag tycker att den är sjukt trevlig. Jag fattar att man inte älskar den här storleken på palett. Det är ju väldigt, det är okej för mig som sitter här hemma liksom i ett eget sminkrum och bara I have all the plats in the world. Men vill jag ha en mindre så är det alltså, vi ska se här, nu är inte det här precis bright kanske, men det finns ju alltså bland annat den här storleken. Det här är en annan palett från Beauty Bay. Men som för övrigt är en av mina favoriter, inte alltså, för jag fuskar alltid de här videorna, sjukt fin. Men det här är alltså 9 pärnor, så finns det en som är lite större som är 12. Och sen tror jag att de har en till emellan 12 och 42, men svin trevlig formula. Wow, vad jag älskar Beauty Bays ögonskuggor. Och det gäller ju även de neutrala ögonskuggorna. Såklart så är formulan lika bra där, vill jag säga. De är verkligen ljuliga. Men jag har ju också en neutral ögonskuggspalett som jag har använt i flera år. Sen har jag liksom typ glömt bort den lite, och nu har jag verkligen börjat använda den igen. Mycket skräp det sitter på dem. Och det här är ifrån ett av mina absoluta favoritsminkmärken. Det är Wet n Wild, och det är deras color icon i Nude Awakening. Och alltså det här är ju typ en av de bästa neutrala paletterna ever. Älskar storleken. Fin kvalitet på skuggorna, bra mix av skimriga och matta, bra mix från mörkt till ljust. Alltså den här är så bra. Jag har gjort en del, alltså jag har haft ett lite längre ambassadörskap med Wet n Wild, om ni följer mig på Instagram och så. Så vad har jag gjort utav örhängena? Hade inte jag det på mig nyss? Det hade jag kanske inte då. Jag trodde jag tappat dem. Och därför har jag verkligen blivit lite nykär i Wet n Wild. Men det här är ju såklart inte en del av det sponsrade. Jag vet inte varför jag ens liksom kommer in på det. Men oavsett så har jag verkligen blivit lite nykär i Wet n Wild. Men det är ju ett av de absolut bästa märkena inom det prisvärda liksom spektrat på marknaden. Svintrevlig, och den här är verkligen, mixen är fantastisk med det här, alltså som sagt, skimmer till matt, ljust till mörkt. Du kan göra gaulet, många looks med denna om du gillar neutralt smink. Jag har ingen ordning på de här grejerna överhuvudtaget. Den här är skitig, för jag använde den igår när jag gjorde ordning för den här videon. Min favorit beauty blender svamp eller sminksvamp är den här, och den här är ju då inte blöt utan den här är torr. Det här är från märket Flair, som är Kicks egna sminkborstmärke. Det här är enligt mig marknadens bästa svamp, och den får vara med på budgetspektrat för att den kostar bara 79 kronor och finns på samtliga Kicks butiker. Tidigare har det också funnits på Lens, men nu är det alltså Kicks exclusive. Så det här är den bästa tycker jag, den är mjuk, nu är den ganska hård för att den är blöt. Nej, den är inte blöt, den är torr. Men det är en fantastisk form, fantastisk produkt, och den håller uppe skittrevligt, och den är lätt att rengöra. Det här är verkligen the best sponge. Behöver ni en bra svamp så är den här. 79 spänn, väldigt billigt också för en svamp. Alltså verkligen
That's really nice. Vad ska vi börja nu då? Jag pratade lite om glitter i förra videon. And I will do that again. Det här är väl kanske egentligen inte dunderbilligt, men jag tycker att märket under, överlag går under budgetspektrat eller prisvärda, så de får vara med här också. Jag har pratat om de här så mycket. Jag har också den blåa på ögonen idag, bara påtryckt lite grann över min eyeliner. Och det här är alltså ifrån märket Kimchi Chic. Och de här heter shards, glitter shards. Alla tycker att det är så roligt. Det finns en lite vit iridescent, och sen finns det en som är lite bronsig, den här blåa som jag har på mig. Och sen finns det också Superbloom som är typ lite rosa iridescent. De här är så jävla fina. De kommer alltså i en typ en det är typ som en kräm i alltså. Så man behöver ingenting för att fästa de här glittrarna. Vill man verkligen att det ska sitta liksom hela natten, så kan man ta ett tunt lager med typ mixing liquid eller glitter glue på ögat. Men jag tycker aldrig att det behövs. Så I like these a lot. Jag tycker att det här är något av det bästa jag har testat i glitterväg, punkt. Och det har verkligen blivit en favorit. Jag har den här nästan alltid när vi ska gå ut eller partaja, eller jag vill bli snygg på nolltid, för att det är så enkelt. Det är bara ble, ble, ding. Förstår ni? Så jävla bra. Love that for us. So we love that. Jag kör väl lite läpp då. Bästa läpppennorna som är riktigt billiga. Jag vet inte, brukar jag prata om de här i de här videorna? Lite osäker på vad min bästa läpparna är. Jag har säkert gjort det, men det här är liksom ingen snack om saken. 15 spänn typ, jag vet inte exakt. Men läpppennorna i trä, det är det viktiga, ifrån Essence. De heter mer specifikt, så heter de Essence Soft and Precise Lip Pencil. Och det är long lasting formulan. Och jag har tre stycken som på utsidan ser väldigt lika ut, men de är inte det på insidan. Det här är tre stycken utav mina, eller ja, de är inte jätteolika på insidan, ni fattar, men oavsett i alla fall så är det här tre olika färger fast de ser väldigt lika ut. Och de är helt galet bra. De är så där härligt vaxiga. För det första så har du då träpennan, så att det är väldigt väldigt mycket precision. Det går också att vässa dem givetvis. De är väldigt billiga, finns i oändligt många färger. Och de sitter alltså hela dagen, för de har den här härliga vaxiga formulan som gör att det liksom sitter och inte skaver av så himla gött. Eller så himla fort liksom, och det är gött. Det var det jag skulle säga. Och ja, men de här är så jävla bra. Min absoluta favoritfärg är den här i mitten, tror jag. Jag måste swatcha den. Ja, jag ska måla på ett lite större så ni ser färgen. Det är som en sån här, lite lik den färgen jag har på läpparna idag. Lite varmare, rosig nude. Och den är bara så fin. Namnen står inte på de här, tror jag. Så jag kan inte säga. Jo, My Advice heter den här. Är det här verkligen min favorit? Nej, jag ljög. Okej. Okay. Den är jättefin, wow. Men min favorit är den här som heter Bold 03. Okej, okay. Och jävla vad lika den var, nu förstår jag. Ser ni, den här är ytterligare lite varmare. Den, det är min favorit. Den har jag gått igenom många genom åren alltså. Jag tyckte inte att jag kände igen namnet. Jag visste inte, det är därför man alltid glömmer. För det står på korken på de här. Det brukar alltid skavas av för mig. Men jag har köpt nya relativt nyligen. So I love these, de är dunderbra, om jag får säga det själv. Vi fortsätter väl på läppstiftet lite till. Alltså, det är inte lika. Jag ska säga det att mina val på några av de här kategorierna var mycket mycket enklare på high end sidan än vad, för jag gjorde i ordning de här samtidigt, än vad budgetsidan var. Men en sak som jag är helt säker på är vilket gloss är mitt favorit. Och då är det ett traditionellt lipgloss, alltså inte en läppolja. Och det är definitivt de här. Det här är alltså Maybellines Lifter Gloss, som onekligen är framtagna för att vara en dupp på min favorit. Alltså Fenty Beautys glossbomb, som då också är med på high-end sidan. Just den här färgen är en av mina mest älskade, och den är relativt ny. Jag har ganska många färger, jag har 9 eller 12, nej jag har 12 stycken. Och de är unbelievable. Och Sunny är som sagt en helt fantastisk färg. Ni ser ju det kanske inte jättemycket för att jag har ett läppstift på mig, men shit pommes, vad jag älskar det här glosset ifrån Maybelline. Det är definitivt mitt bästa budgetgloss. Inga konstigheter. Men när det kommer då till andra glossiga produkter, här har jag en helt ny produkt som också är väldigt ny för mig. Jag vill säga det att jag har haft den här bara kanske hemma i 5 veckor. Jag tror inte att det är 3 veckor sedan jag la ut ens på min TikTok när jag testade de här, fast det kom lite efteråt. Men jag tror att jag har haft dem hemma när ni ser den här videon typ, eller när jag spelar in den här videon, förlåt. Och det är lite tag sedan för er då.
så tror jag att jag har haft de här i 5 veckor hemma ungefär, hur som helst. Men alltså jag kan inte sluta använda dem, och de är så jävla bra, och det finns väldigt mycket bra läppoljor i den billiga prisklassen, men ingenting så här billigt, och jag är tvungen att ta med dem. De flesta läppoljorna i den här prisklassen, som till exempel Nyx, så finns det mer, Makeup Beck och så, de kostar typ så här 150, 170, 179, och det är väldigt bra, jättebra. Men de här, det här är alla tre färgerna som finns, och det här är alltså Labello. Nu när jag tänker efter så tror inte jag ens när jag spelar in den här videon att ni har fått den här videon på Instagram. Ni fick det nog kanske bara på TikTok, lite osäker. Men alltså jävlar, de här kostar typ 65-69 spänn, och det är ifrån Labello, som alltså är Nivea. Och det här är deras 3 stycken nya läppoljor. Tyvärr så står inte namnen på, alltså de stod bara på kartongen, så jag kan inte svara på vilken, alltså vad de heter tyvärr. Men det är ju, den här är nästan genomskinlig. Önskar att jag hade namnen, men hur som helst, det spelar ingen roll. De här är så jävla fina. Alltså det är verkligen en billig förpackning, det är en väldigt standard doe foot applicator liksom. Men formulan är, för det första så luktar det typ jordgubb. Formulan är så fucking återfuktande. Alltså den är så återfuktande, och glansen är sjuk alltså. Det var, wow, det här var verkligen kärlek för första ögonkastet, och jag kunde inte låta bli att, jag kunde inte låta bli att ta de här med. Så definitivt bästa läppoljan, speciellt för prisklassen. Och de är typ ensamma i sin prisklass, så det är inte så konstigt, men 65, 69, whatever. Jag kan gissa att de här kommer också finnas på alla såna här återförsäljare som har mycket Nivea, typ Maxi och allt möjligt, men jag har i alla fall köpt på Lyko, om ni undrar. Alla produkter är givetvis länkade nedanför i videon, eller under videon. Bästa läppstiftet genom tiderna, oavsett prisklass, I do not care, är ju såklart samma som det har varit i flera år, och det är ju Beauty Acts nya. De har bytt förpackning sedan sist, tror jag. Det här är mitt absoluta mest använda läppstift. Det här läppstiftet är ganska nytt. Jag har alltid 2 eller 3 gånger. Det ligger alltid den i min handväska, spelar ingen roll, jag kan inte åka någonstans utan det. Jag har alltid den i min sminkkollektion, och också en typ så här, vad ska man säga, i, alltså jag har ju massa lådor med så här, nu ska jag filma det här, nu ska jag filma det här, och alltid en i den. Det här är alltså satin läppstiftet ifrån Beauty Act i Instant Bear, och det här är, som ni kommer se här på färg, vilken typ av färg som jag gillar, mitt mest älskade läppstift, och det är inte lätt ska jag säga. Ni som vet, nej nu var det här fel bara för det. Jag trodde att det här var den jag hade fram, men jag kom på att jag använde ett annat igår. Mitt mest använda läppstift utöver det här är ju LO Cosmetics Fantastic i Pink Opal, och de är väldigt lika. Pink Opal har ju solskydd och är lite mer sheer, men alltså färgen är så lik, och det här är mitt absoluta favoritläppstift genom tiderna. Jag vet inte hur många såna här jag gått igenom. Tuberna brukade vara rundade, nu är de lite mer så här fyrkantiga. Det här färgen är liksom, det här är bästa som finns. Det här, nej men alltså vi kan inte släppa det här än. Det här är det bästa som finns, och jag vill slåss för det. Jag vill slåss för min sak. Och nej men alltså det finns inget annat läppstift. Återfuktande, medium täckande, fantastiskt fin färg. Det finns så många fina färger i de här. Jag har alla här ovanför, ni ser inte det såklart. Men alltså det finns så många fina färger i de här. Formulan är sorry, magnifik, men Instant Bare är den mest ljuvliga nude som finns för min hudton tycker jag. Wow! Oh my goodness! Vad ska vi göra sen då? Var det alla läppprodukter eller? I think so. Primer hörni. Ni vet redan vilken jag kommer prata om. Jag har 2 olika typer av primers här som jag brukar fuska när jag pratar primers. För att once I... Alltså, jag vet inte ens vad jag skulle säga. När jag väl gillar en primer, då är vi så här for life. Ni vet att, det kommer ni också se i high-end-varianten, att Milk Makeups Hydro Grip, den skulle jag också slåss för. Let's fight about it, det är liksom det bästa jag vet. Men det finns också egentligen en, men också 2 varianter i den här videon som jag kommer tycka om. Den andra är en motsats till Hydro Grippen. Det är en återfuktande, väldigt mjukgörande och väldigt, underlaget blir helt fantastiskt smooth och så. Och det är ju såklart från Budgie. Den har varit med i flera år, den har bytt namn i det här året, och det är Calming Centella Pre-Makeup Primer Mask. Och det här är alltså Prep Talk som brukade finnas förut. Nu var det så att i morse så gick jag på min, så att min har nu spruckit här. Så nu måste jag beställa en ny, för det där är ju inte hygieniskt, så min har spruckit till här. Så gå inte på era grejer.
fuck my life. Nu kan jag använda den här tills jag har köpt en ny, men det här är typ, alltså som sagt, det här är en lotionig produkt. Vi ska se här om jag kan klämma ut lite. Det här är, som ni ser, inte alls som Milk Makeups Hydra Grip, utan det här är en väldigt, väldigt, alltså Milk Makeups är återfuktande, men inte på det här sättet. Du kan använda den som en mask, du kan använda den som en dagkräm, du kan använda den som en preppande produkt. Tidigare har vi pratat om hur mycket jag älskar Embryolisse. De här är väldigt lika, tycker jag. Väldigt, ja, väldigt lika. Det här är liksom varit min go-to under tiden som Prep Talk har varit borta. Eller nu då heter jag ju Pre-Makeup Primer Mask. Medan den har varit borta så har jag varit på en super Embryolisse kick. Och båda hade kunnat få vara med här, men ni vet, vi fuskar inte, så jag fuskar bara lite. Men det här är liksom the prime of the prime. Absolutely love it. Den är ljuvlig. Och sen har jag ju då den här andra kategorin av primer då. Det kladdiga, återfuktande. Och det här är så nära en dupe av Milk Makeup Hydro Grip som ni någonsin kommer komma. Och tro mig, jag har testat allting. Jag har testat Makeup Mecca's dupe, jag har testat Essence dupe, jag har testat NYX dupe, jag har testat W7's dupe. Jag har testat alla dupes. Alla dupes, jag har 20 dupes, eller vad som försöker vara dupes, i min låda, i hopp om att hitta ett lite billigare alternativ när det kommer till Milk's Hydra Grip. Och det som har varit absolut närmast och som jag kanske skulle ha svårt att se i ett blindetest, det är det här. Det är ifrån Beauty Act, som då är Kicks egna sminkmärke, och det är deras Hydra Gel Grip Primer. Och det här är då till skillnad från Prep Talken, som vi, den heter ju inte så, jag måste lära mig det nya namnet, Calming Centella Pre-Makeup Primer Mask. Den är väldigt, väldigt annorlunda. Oj då, jag kan inte, jag har ingen styrka i min vänster. Är ni samma eller? Alltså jag, när vi snackar, jag kan inte göra ett jävla dritt med min vänster. Jag är så högerhänt, så det finns inte. Den är genomskinlig och den, nu tog jag asmycket, det här kommer ju räcka till hela armen. Den här blir precis lika klibbig och klabbig som Milk Makeups Hydra Grip, och den är så sjukt lik. Den har likt, jag tar på mig det lite, inte bara, men de här har ju varit slutsålda typ hela 2022. Och det är kanske för att jag och många andra också har pratat om de här så otroligt mycket, att de har liksom varit borta för alltid. Men sjukt trevliga primers och ja, absolut älskar. Alltså jag är så klibbig nu, det var ett genidrag. Jag vet inte om ni ser, men jag är så fucking klibbig. Wow, nu ska jag sitta här i 30 minuter till och klibba hjärnet. Goals, okej, inte 30 minuter till kanske, jag ska inte skrämma er. Ska vi dra de två sakerna som jag pratar om i alla videor? Ögonskuggsbasen, That Base från Gloss Gods. Den är med både high end och den är med både budget, för det finns ingenting annat. This is it. Det här är det jag använder, det finns många jag tycker om, men det finns ingen kärlek i mitt liv som Gloss Gods That Base. Det är den bästa ögonskuggsprimern som finns på marknaden. Och det, tillsammans med Milk Makeup, tillsammans med alla de här produkterna, skulle jag slåss för. Jag har sjuka mängder makeup. Jag har testat sjuka mängder, jag har testat 40-tal, kanske fler ögonskuggsprimers, ordentligt. Och det finns jättemånga bra ögonskuggsprimers, men det finns ingenting som That Base ifrån Gloss Gods. Brynen, hörni, det här är samma också som är high-end-varianten. Jag använder egentligen bara, om jag inte testar någonting nytt, Brow Game Cosmetics, deras Instant Brow Lift Wax. Och jag har pratat om det förut, jag pratade om det nyligen igen. The Pens Brow Lift Illusion är pissigt bra. Alltså den är pissigt bra, men Brow Games Wax är bara lite bättre. Lite lättare att jobba med, torkar ner lite, lite fortare, och den är så himla bra. Ni kommer gilla oavsett vilken ni köper. De flesta vax på marknaden, jag har testat några riktigt dåliga, men majoriteten utav liksom de här bästsäljarna, ni vet, Anastasia Beverly Hills Brow Freeze, Makeup Mecca's Frozen Brows, Beauty Acts nya brynvax, superfina allihopa, men ingen är lika fin som Brow Games vax. Jag satt också i juryn för bästa brynprodukt i Daisy Beauty Awards, och då var den här nominerad, Depend var nominerad, flera andra bra produkter var nominerade. Men den här vann där, och den vann också hela kategorin. Och den är, it's really good, okej. Bas då? Nej, setting spray tar vi. Jag vill prata om den här först, som ni ser är min nästan slut. Det här har varit min favorit budget setting spray, har varit under 100 lappen från Barry M, och det är deras fixation setting spray. Den går inte att få tag i. Jag kan inte svara på, en del säger att den har blivit discontinued, en del säger att den bara är slut, så att det är, de ligger efter i produktion. Men det här är en helt galet bra setting spray ifrån Barry M. Och jävla vad jag tycker om den här, så jävla bra, men den går inte att få tag i. Så att jag pratar om den, får ni tag i den, köp den. Åker ni till Storbritannien, ni hittar den för Barry M i brittiskt, köp den. Mitt andra
som sagt under 100-lappen också. Men den som vinner nu då, för att jag har ju också saker bara i den här videon som är, som finns att köpa, eller liksom, de kan ju vara slut i lager såklart, men som finns i produktion och inte planerade att försvinna. Då tycker jag att min andra favorit som ni ser använt otroligt mycket, så är det Hiccups Preppy Prime Setting Spray. Och jag tyckte först, jag ska ta lite, jag tyckte först att den här inte gjorde jättemycket, men den har verkligen växt på mig. Och det här har blivit en av de setting sprays som jag dras till allra mest. Ni vet att jag har en favorit, du vet, kolla på high-end grejen, vi diskuterade så mycket. Men jag använder den här otroligt mycket och jag får otroligt fina resultat. Så det betyder ju verkligen att den gör det den ska. Och jag tycker jättemycket om den, jag tycker väldigt mycket om Hiccup. Jag hoppas att de kommer släppa mer smink, mer hudvård i framtiden, så att vi får testa fler roliga, nya, bra saker. Men de är verkligen, den är verkligen, den är så bra! Den är så bra, den är så bra, bra, bra. Mm. Ja, det är den faktiskt. Så är det med det. Herregud. Bas, rouge. Ska vi slå till på puder kanske? Vi hoppar lite här. Gud förbjude att ni får saker i ordning, hörni. Bästa loose setting powder. Den här vinner min puderkategori, punkt. Över high end, över allting. This is it, jag har hittat det nu. I många, många år så har jag haft samma favorit när det kommer till puder. Det är samma favorit där jämt. I år har jag bytt ut båda i den här kategorin. Löspuder, kimchi chick, samma som glittrarna. Säljs, tror jag, exklusivt på Lyko i Sverige. Men jag är inte helt säker. Nej, kanske finns någon annanstans. Jag brukar i alla fall handla mina på Lyko. Och jag kan säga det, jag fick hem mitt Lyko-paket igår. Jag visste att jag skulle spela in den här videon, så jag såg till att beställa en när det fanns i lager. För att jag tänkte, du vet, nu jävlar kommer ni gå cray cray in a not so good way. Det här är den mjukaste, bästa setting powder som finns. Den torkar inte ut mig, men den sätter saker bra. Den är inte för finmalt, eller man ska säga, att det blir torrt eller syns på fotografering. Den finns i flera färger man vill ha. Jag har translucent, jag är så pass ljus att jag vill oftast inte ha någon färg i. Och jag kan också bli ganska, nej, jag blir inte jättesolbränd, men om jag byter lite mörkare foundation till sommaren, eller typ som nu när vi kommer från Thailand och det, då vill jag ha en färg som funkar även om det, och det gör den här. Den är helt magnifik, bästa pudret jag har testat. Handen på hjärtat, I don't care. Loose powder, this is it. Jag har ju i perioder inte testat så mycket nya puder, för att jag är så jävla torr. Men jag är mer balanserad än jag var för några år sedan, eftersom jag tar hand om min hud på ett bättre sätt och jag vet vad min hud behöver. Och då funkar liksom setting powder på mig igen lite mer rejält, eller vad man ska säga. And I really love this. Det här är ett superbra puder, typ 179 kanske. Och det är så stort, det är alltså 24 gram. Det är fucking stort alltså. Det kommer ta lång tid för dig att gå igenom hela den här. Om du inte bakar hela ansiktet varje dag, då räcker inte ett jävla puder längre, men du fattar. I love that. Men jag har också ett pressat puder som jag tycker väldigt, väldigt mycket om. Och den är, ursäkta mig, relativt ny för mig. 8, 9, kanske 10 månader. Men wow, det här är min andra förpackning. Och det är fan helt sjukt. Det här är No Color Setting Powder ifrån Art Deco. Och Art Deco är ett tyskt märke. Jag vet inte hur jag ska kunna visa det här. Det syns nästan inte på min hand. Så tunt är det här pudret. Men det sätter allting så jävla fint. Det är inte tvärmatt, utan det har nästan som lite lyster i sig. Inga glitterkorn, utan, nej, jag vet inte, jag kan inte förklara. Så tunt och lätt på huden, perfekt om du är lite extra torr eller du vill bättra på ditt smink under dagen. Den har verkligen ingen färg, så att alla kan använda den här. Jag använder den här på två av mina vänner som är betydligt mörkare än vad jag är, långt över medium, och den här funkade alldeles utmärkt till det. Givetvis handlar det såklart jättemycket om dosering, och jag vet inte hur det skulle bli. Det här är ju inte typ av puder som du vet, du smackar på som typ baking, utan det här är ju typ så här, du tar en puderpuff. Ni ser ju ändå att det kommer upp produkt på något svart så här. Och sen sätter man försiktigt ansiktet liksom. Det här är ju inte ett puder som man bara, du vet, så. Och det är så, är det så fint? Det är så fint! Och jag är allmänt så jävla sjukt imponerad utav Art Deco som märke. Och det tycker jag är kul, jag hade lite bekantskap med Art Deco innan. Och sen har jag gjort några betalda reklamsamarbeten med dem. Och då har jag verkligen fått upp ögonen. Så, I love this. This is really, really good. I love. Jag har en annan produkt från Art Deco som vi lika bra kan ta. Ni vet, alltså jag har alltid de här hemma. Det här är Essence Lash Princess. 40 spänn, jag fattar. Det här är
typ en av världens bästa mascara, 40 spänn. Men jag har hittat en mascara som jag har använt i snart ett år. Och jag har nog inte insett hur mycket jag älskar den här mascaran förrän jag insåg hur ofta jag rekommenderar den, hur ofta jag länkar den, hur ofta jag pratar om den. Jag tjatar om att den ska få delta i, ni vet, samarbeten som, du vet, när jag gör samarbeten med typ affärer som typ Lyko, då får man ju ofta, okej, kanske inte med Lyko, jag får ofta väldigt så här fria händer med Lyko och göra vad jag vill, älskar Lyko. Men ofta när man pratar om märken som har flera, eller hemsidor som har flera stycken märken, så kan man få lite så här: nå, men vi vill att du ska prata mer om de här märken, eller man vill att du ska prata mer om det här. Och det är så ofta jag frågar, kan jag få ta med den här? Och ja, typ 179 också. Så lite dyrare såklart än Essence, jag fattar det. Men det här är också från Art Deco och det är deras Volume Supreme Mascara. Och I'll be damned om inte jag tror att det här är den bästa mascaran jag har testat. Alltså nu pratar vi av allt. Och jag tycker bara att det här är roligt. Jag tänkte på det här nu, eller jag tänkte på det här innan jag började spela in den här videon. Den övre wanden, ser ni vad lika de här är? Det är Loud Cosmetics, alltså Felicia Aveklevs nya sminkmärke. Och när jag testade det så tänkte jag, nej, oj, nu blev jag svart överallt här. Och jag tänkte då, jag gillar inte den här så mycket. Men sen har jag fan älskat den här. Och jag inser hur lik den här är, Art Deco's Volume Supreme Mascara. När jag använder Loud, för jag har Loud på mig idag. Vad shit vad den här är lik. Men alltså jag, bara en liten side note. Men alltså shit vad jag älskar den här Art Deco mascaran. Det är så mycket separation, de blir så långa, sitter hela dagen, smular ingenting på mig. Jag blir 0% svart efter typ 13 timmar av. Okej, jag kanske inte orkar untsa i 13 timmar, men ni fattar vad jag menar. Hela dagen, förfest, festfest, efterfest, ni fattar. Sjukt jävla bra. Wow, wow, wow. Bronserna har inte ändrats. Både krämbronser och puderbronser är precis samma bronzers som jag har haft i minst 2 upplagor av den här serien. Det är Elfs Putty Bronzer i Tan Lines och det är Essence Sunkist. Jag vet inte vad fan du heter nu för tiden, de här ändrar namn hela tiden, men det är samma formula. Sun Club Luminous Bronzing Powder. Och de här 2 produkterna är precis lika bra som de alltid har varit. Elfs kostar typ 0 och ingenting, Essence är ännu billigare. Och man tror att den här är liten, du vet, Elf, de har bara skalat av all onödig förpackning. Den är så jävla smidig att ha med sig. Det är ändå 10 gram i den här, du vet, det är fler än de flesta sticken. Om jag bara ska ta ett stick här nu, jag tar bara en på måfå. Det här är Nude Sticks, den här gillar jag jättemycket. Det här är liksom 7 gram och man tänker då, ha, du vet så, man tänker att det är lite i den här. Men det är det fan inte. Jag tror att i Milk Makeups stick så är det typ 6 gram eller något sånt där. 7 gram kanske, men skitsamma. Den här är så fucking bra, typ 60 spänn. 60! Och jag tror inte, den här är billigare än vad den här är. De är båda så jävla, sitter som en dröm, lätta att jobba med, lystergivande utan att bli glittriga. Wow, wow, wow. I love them so much. Alltså bronzer, krämprodukter, vilken grej. Okej, alltså jag älskar bronzer. Det är så kul hur man ändrar sin preferens år efter år efter år efter år. Förr var jag så här, det skulle vara matt, det ska vara du vet så här fulltäckande allting. Nu är jag så här lite lägre täckning, allt ska glansigt, allt ska vara krämigt. Very exciting for us. Kontor då? Jag har en kontorprodukt på den dyra sidan och en på den billiga sidan som jag 100% står bakom. På den dyra sidan så är det mer av en flytande produkt, det här är mer av en krämprodukt och my god, vad många har köpt av den här. Det här är Isadoras Contour Stick and Brush. Och det är en helt fantastisk kontorprodukt. De finns i lite varmare färger också, om man vill använda dem som en bronzer. Men personligen så är det här en av de bästa kontorprodukterna jag testat. Det här är 32 neutralt beige, nej beige neutral. Och sen så har jag också 30 som är en lite ytterligare kallare ton. Men ju mer solbränd jag är, och jag har ändå lite solbränd även om det, ni kanske inte ser det, så blir jag lite varmare. Men det här är en perfect contour för mig. Krämig, lätt att jobba med, inte speciellt dyr, den har den perfekta bländförmågan, alltså wow, de borde släppa alla krämsteg i den här formulan, contour, bronzer, blush, you name it, de borde släppa rubbet i den här, för den är så jävla fin, och färgen här ni ser bara, det här är typ den perfekta kontoren, som sagt jag har en som är ytterligare lite kallare, och den har jag när jag är som allra ljusast, men I love it, it's really, den har också då, det är därför den heter en liten borste som man kan borsta med. Den gillar jag inte.
Den kan de skippa. De kan formulera, eller de kan göra om de här och göra sticket lika litet som Milk Makeups. Och ta bort borsten. Så skulle vi älska dem ännu mer. Fan, jag är taggad idag, hörni. Det går fan bra nu. Foundation då. Du vet, jag har ju lagt till ett steg i år. Det är Tinted Moisturizer igen. Foundation är en. Och jag har fuskat igen. Men jag har två stycken. Om jag ska vara helt ärlig, det finns en hel del foundations som jag verkligen tycker om drugstore-mässigt. Men är det någonting som jag tycker drugstore, budget, prisvärt, kallar du vill, gör bra, så är det typ mer lättäckande, lystgivande produkter. Och på den färgade dagkrämssidan så är det den jag har på ansiktet idag. Jag har givetvis massa andra produkter uppe på så. Men det är den här, och jag kan med handen på hjärtat säga att det här kan vara det bästa jag har testat i färgad dagkräm. Under 100 spänn, Wet n Wild Tinted Hydrator. När jag säger att jag hade den här hemma i över ett halvår, när jag bara, gud, den ser så jävla budget ut. Eller du vet så, jag kan inte testa den, vad jag bryr mig inte. Och sen gjorde jag det. Och då tänkte jag, men Margareta, vad gör du? Varför har du inte testat den här? Det är bland det bästa jag testat. Alltså det är bland det bästa jag testat. Bli inte lurade utav förpackningen. De är så himla bra. Jag försöker läsa hur stora de är. 27 ml, så en standard foundation är 30 ml. Så det är inte så stor skillnad. Men alltså under 100 spänn. Den är så fucking bra. Alltså den är så bra. Det var den här produkten som fick mig att höra av mig till Wet n Wild. Och bara, ska vi göra något ihop? Alltså det var den här som bara, I love this. This is amazing. Och den är så jävla bra. Sjukt trevlig. Alltså, jag kan inte beskriva med ord. Och jag har ju då den på ansiktet idag, om ni bryr er. Den andra foundationen då, som också egentligen går i den här konversationen, eller i den här kategorin. Men det är tekniskt sett, det står att det kan vara foundation. Så det är det inte. Jag fuskar ändå, sorry. Sue me. Det här är Maybelline's 4-in-1 Perfector. Det ska vara en highlighter, primer, foundation, concealer, kalla det fan du vill. Det är, jag har tagit bort lilla svampen. Det är vanligtvis en svamp här. Det här är något av det bästa vi har på den här jorden. Wow! Vad fin den här är på ansiktet. Alltså, Jesus! Lyster, lättäckande, sitter hela dagen. Wow! Vad bra den är. Absolut hatar förpackningen. Älskar den här airless pumpen. Det gör att man får ut allting. Hatade svampen, den är borta som ni ser. Nu kommer liksom bara produkten upp så här om jag snurrar. Oj, så kommer det upp så här som en liten bajskorv. Åh gud, är jag 12 eller? Absolut juling. Jag har den här för en light. Jag har lite andra färger också, men light tycker jag funkar bäst. Concealer då? Samma som alltid. Det här är fel färg, för att jag vet inte fasen. Jag tror att jag har packat det den. När jag spelar in den här så åker jag alldeles strax till Italien. Som ni kanske har vet att jag har varit eller är. Jag vet inte riktigt när den här videon går upp. Det är därför jag bulkfilmar lite. Men jag tror jag har den nedpackad. Därför så har jag den lite ljusare färgen och den är inte lika mycket använd. Men det här är NYX Professional Makeup Deras Bare With Me Concealer Serum. Jag har den i färgen vanilla och använder den varje dag. Det här är fair. Så den här är lite för ljus. Men alltså wow, det här är något av det bästa. Det här är något av det finaste vi någonsin har sett. Återfuktande, men ändå med lite högre täckning. Sitter fint hela dagen. Älskar förpackningen med en pump. Det är också den här airless pumpen som jag gillar med Maybelline. Och man kan pumpa ut hur mycket man vill ha. Jag älskar att pumpa ut på handen så att man inte får för mycket på ansiktet. Alltså, ja, älskar alltid med den här. Och det kan vara det finaste vi har. Så är det med det. Jag har highlighter och rouge kvar. Flytande rouget har inte ändrats. Billigaste, bästa flytande krämrouget är Liquid Love ifrån Gloss Gods. Älskar Gloss Gods to death, det vet ni. De här är bara så bra. De är lite mer lägre pigmenterade än några av mina andra favorit flytande blush. Till exempel Rare Beauty. Men det gör också att de är otroligt enkla att jobba med. Nu tycker inte jag att Rare Beauty är så svåra att jobba med, men de är väldigt lätta att jobba med. Det här är mina tre favoritfärger, de har ganska många. Det är Babe, Sweetie och Cutie Pie. Babe är lite ljusare, Sweetie är lite mörkare. Och den här är väldigt varm på mig, vilket jag verkligen gillar, som heter Cutie Pie. De här är absolut ljuvliga. Jag gillar också verkligen förpackningen med hela läppstiftstuben, är väldigt smidigt. Man kan också lägga av på handen enkelt. Men blända så himla fint, sitter så himla fint på dagen. Torka ner till någon typ av semi-matt finish som verkligen sitter hela dagen. Verkligen lik i finishen faktiskt mot typ Rare Beautys variant. Så
Love These, verkligen bra. Jag kommer länka alla produkter där nere för om inte jag sa det tidigare. Om ni vill kika på dem, och de här finns på Glossgods hemsida. Matta blushet, det här är inte den jag har haft med tidigare, men shit vilken fin formula. Det här är Sephora Collection faktiskt, alltså Sephora Collections, eller Sephoras egna märket Sephora Collection. Och de här har ju gått dunderviralt på TikTok under 2022, med all rätt. Det här är, jag vet inte, de heter bara blush eller? Jag tror, jag vet inte om det här är namnet, men skitsamma, ni ser hur de ser ut. Och just det här är färgen Shame on You. Och alltså wow vad många kändis makeupartister som använder under 2022. Jag blev nyfiken, jag fick några i adventskalendrarna och jag köpte någon där innan jul. Och wow, vilken fin formula. Matt formula, superfin, krämig, sitter hela dagen. Finns i massor av färger för alla hudtoner. Jag gillar också den minimalistiska förpackningen, men jag ser ändå ungefär vilken typ av färg det är på insidan. I really love that for us. Bästa flytande highlighten. Där tror jag också att det har ändrat mig. Alltså jag har börjat använda Lumen igen. Och Lumen har ju några av det bästa sortimentet på hela sminkhimmen. Speciellt för bas. Och hela deras såna här Invisible-serie, alltså beauty-serumet, bronsen, allt det, är ju otroligt fina. Inte dunderinkluderande tyvärr, men väldigt fina. Och det här är deras Instant Luminizer. Och det här är alltså en flytande highlighter. Och oh wow. Okej, okay. Nu ska jag se här om ni ser någonting. Oh wow, oh wow, oh wow. Det är den sjukaste, finaste, naturliga, men ändå rejäla highlighten som jag har testat. Det här är för övrigt i färgen Midnight Sun. Det finns också en som är lite mer rosig och en som är lite mer, ja men alltså de här är så fina. Och de har en väldigt transparent bas. Alltså det betyder att det är bara skimret som är där i. Den har liksom ingen tydlig pigmentering. Så du kan använda de här på en ganska mörk hudton utan att det klaschar liksom. Svinfin, verkligen. Och mitt favoritpuder, highlighter, är också en gammal goding som jag har blivit nykär i, men använder så jävla mycket, och det är en av de mest intensiva highlighters ever. Det är Wet n Wild Mega Glow. Finns två färger, det är Precious Petals och Blossom Glow. Jag föredrar Blossom Glow. Nu har jag lite, okej, ganska mycket highlighter på mig, men jag tänker att jag tar lite till för att ni måste se det här. Kolla bara. Det här har, den jag hade på mig innan var lite bronsig, eller vad heter det, lite champagneig. Den här är mer rosa då. Kolla bara, nu har jag ju väldigt mycket highlighter då. Nej men alltså. That is pretty. Ni kan inte argumentera med det. That is pretty. And I love it. Alltså den är så fin. Den är så himla fin verkligen. Och jag säger bara det att allt i den här videon är så himla fint. Gud vad mycket highlighter jag har på mig nu. Det är inte jag van vid ändå att ha riktigt så här mycket highlighter. Låt mig matta ner lite. Hur som helst, det här är mina ultimata favoriter när det kommer till smink inom budget. Om jag får välja en så är det de här produkterna. Och det säger jag med handen på hjärtat. Redo att slåss, allt det där. Vi tycker allihopa olika. Ni måste också, jag vill bara en liten disclaimer. För ibland så kan en del av er faktiskt vara lite elaka. Mina åsikter får ändras. Jag får också glömma bort saker. Utan att ni ska bära er på mig. Och min smak ändras. Om ni frågar mig igen om ett år så betyder inte det att jag inte tycker om de här sakerna igen. Det är bara att jag har testat någonting nytt som är bättre. Eller insett att min preferens har ändrats. Och det är helt okej, hörni. Jag kommer ihåg att länka. Nej, det kommer jag aldrig komma ihåg, men jag ska försöka komma ihåg och länka de tidigare varianterna utav den här serien nedanför videon i beskrivningen så ni kan kika på det. Alla produkter är givetvis länkade här nere och jag hoppas att ni har tyckt om den här videon. Men tack så jättemycket för att ni kikade på den här videon. Superglad att ha er här. Glöm inte bort att trycka på prenumerationsknappen så blir jag superglad. Vi ses snart. Hejdå!